God morgon från Mios, Frankrike. Ja, här har vi stått nu i 3 nätter faktiskt. Vi hade lite jobbdagar där för att få ut en film då. Och sen har vi en liten affär där bakom Leclerc. Ja. Den är större än Ica Maxi i Torslanda. En jätterolig affär. Ja, vi har varit där varje dag. Sen har de köpt, istället för att köpa baguetter på bensinstationen nu så har vi lärt oss köpa baguetter här. Vi köpte en påse med 8 stycken och det kostade 1,10 euro. Det är 12-13 kronor någonting. Stora baguetter. Stora baguetter. Och så vi köpte mozzarella gjorde vi. Ja. Prosciutto, crudo. Och köpte vi mer. Nej, ost hade vi ju. Ja. Och så tomater hade vi också så att vi gör dem själva. Ja, persilja också. Persilja köpte vi med. Och tomater. Ja. Givetvis. Ja. Och var ska vi nu? Vi ska neråt. Neråt, ja. Vi åker förbi San Sebastian mot ja, just det. väster om Madrid tror jag det blir. Den vägen ner. Va? Men vi kör inte så jävla långt, det var 30 mil kanske, 25-30 mil. Det får räcka. Och igår så köpte vi biljetter till färjan. Ja. Det var helt fullbokat från Armas ända fram till februari, helt fullbokat. Alltså vi fick inte plats med bilen. Det var det som strulade. Alltså bildäck var fullt då fram till februari. Hon tittade i telefonen och var tvungen att ringa faktiskt. För djurhytter gick inte och om man har djur fick man tvungen att ringa till hjälpcentret. Och då är det givetvis ingen som pratar svenska där utan det engelska som gäller då. Och det var lite svårt att förstå ibland va? Men de pratar lika dåligt som mig så att än som oss då. Så det gick ju jättebra ändå. Vi fick en plats från Huelva fick vi. Och vi hade tur kan man säga. Alltså att väntelista som gäller då. Man måste boka på hösten flera månader i förväg om man har djur med sig i alla fall och husbil då. Ja, det måste man. Ja, djurhytterna är ju begränsade då. Man kan ju ha dem i bilen med, tror jag man får lov att ha. Då får man bara gå till bildäck 2 gånger per dygn och det är typ en 15-30 minuter någonting. Så det är ingenting. Så att vi vill inte lämna våra katter själva i bilen. Nej, det gör vi inte. Nej. 1411 euro gick biljetterna på. Det är 15 760 kronor tror jag räcker till. Det var vad de drog på kortet i alla fall. Så nu vet ni det. Och är det mer? Ja, och så en liten... Ska vi ta en liten biltvätt innan vi åker härifrån eller? Ja, det gör vi. Vad ska vi göra oss själva då? Vi skulle ju byta om till bikini och badbyxor. Japp, och så tar vi på samma stund där ute 50 cent kostar till cirka 90 sekunder med högtryckstvätt då. Ja. En vattenslangen, vad fan de har för något. Olika tryck kan man välja då. Ja. Ja, det skulle varit bra då. Vi skulle behöva saneras lite grann nu. Ja. Men idag är det lite mulet och lite blåsigare. I 17 grader just nu är det. Ja. Så att det är inte varmt just nu när det blåser. Nej. Men igår var den het då. Ja. Och förrgår här. Det var därför vi stannade helt länge då. Vi hade lite att göra med våra filmer och så.
Ja, men nu hoppar vi in i bilen och kanske sanerar bilen och sanerar oss själva kanske med hösken också. Ja, vi får väl göra det. Ja. Sen måste vi hitta en ställplats som har vatten, för nu är vattnet slut. Ja. Den lyser rött nu, va, så att nu har vi bränt våra 95 liter från Sverige då. Så är det. Nu åker vi. Äntligen framme. Viva la España! Ja. Vitoria Gasteiz. En parkering som ser ut som Heden på Göteborg. Ja, Ungefär. En riktigt fin plats. Här var det faktiskt lugnt och belysning och allting. Ja. Och mycket bilar var det här. och tyst. Ja, det var lite konstigt att komma in och körde fram till bommen när jag kom inte in och öppnade. Vad fan är detta för något, tänkte jag då. Så såg jag att man ska ha en app, måste man ha. Så jag tog den här QR-koden där och fick en app och så var det på engelska. Det var det engelska där då. Ja. Sen fick jag sätta i uppgifter på bilen och det här och allt det här möjligt, va. Och sen stod det att en ruta där då, Open Now då. Så klickade jag på Open Now så öppnades porten då för att det läste av regnskylten för en kamera där med. Men jag kanske tyckte att det var tyst bara för att jag var så trött igår. Ja, precis. Så att jag slog lock för öronen och så sov jag. Ja, vi behöver faktiskt fylla på vatten här. Ja, Det lyser rött i bilen. Vi har snålat mycket med vattnet, har vi gjort. Jo, det har vi faktiskt gjort. Så att, men nu har våra 95 liter slut i alla fall sen Sverige då. Ja, men här finns vatten ingår och spillvatten och el fanns inte här egentligen, men du ser den gröna stolpen bredvid bilen där. Här finns det elstolpe då som kostar pengar då. Man stoppar in kabel där då, men vi har inte haft någon el. nej. Vi hade ju fullt batteri när vi kom hit igår. Nu verkar det vara full rulle här då. Ja, när vi kom hit igår så var det riktigt busväder så vi gick inte ut eller någonting Ja, då. det var ju det. Vi hade goda minipizzor Ja, som du gjorde i ordning. ja. Det var sådana där med bacon och ost på, så låg du på lite Bruschetto på mina. på dina och så mozzarella på mina. Ja, något mer? Var du på? Du hade också mozzarella. Ja, det hade jag. Och lite oregano. Ja, tomat. Ja, lite olivolja. Och vi körde våra variant i stekpannan. Det är våran Omnia det med galler på. Vi tar Omnia-gallret och lägger den på stekpannan och så lock på, va, så låg värme. Va, så det blir jättebra. Ja. Slipper, Jag tycker det går mycket snabbare. ja, slipper man gräva fram Omnia nu ur garderoben då. Hur var resan hit då inom Spanien? Den var väldigt skakig. Det blåste. Över broarna var jag rädd. Ja, det var det. Vi skakade till rejält ibland alltså. Vi körde 90 när vi kom från Frankrike in i Spanien då, och sen började det blåsa. Det kom varningsskyltar över vägen, sådana där digitala skyltar, varnar för kraftiga vindar då. Ja, det skakade. Vi fick bromsa ner till 70-80. Ja. Vi körde ju 90-100 ungefär, va. Och så på broarna, vi åkte upp hit till Vitoria Gasteiz från San Sebastian då, så kom det sådana kastvindar. Jo, alltså det är ingen fara så länge man har 4 däck i asfalten. Nej. Men om 2 släpper på ena sidan, då är det illa. De varnade för också. Ja, det kom skyltar, här, stora skyltar. Jag kom en skylt varje kilometer. ja. Den lastbilen såg rolig ut framför oss och körde om oss i 90-100 ungefär, va? Det.
Var på en bro. Ja, det var på bro. Hela det här släpet var ju på snedden. Ja. Dragbilen var rak och släpet var på snedden. Nej, fy fan, jag tror jag skulle välta alltså. Ja, men det är så det är. Ja. Jag överlevde i alla fall och vi kom fram. Ja, det är klart. Ja. Och så var lite... Vi lovar att förklara vad betalvägarna kostade i Frankrike också. Detta är för nybörjare då. Ja. Som inte har aldrig varit här nere då. Smitvägarna kallar jag det för icke-betalvägar då. Då ser man mycket mer om man väljer det alternativet. Men det tar betydligt längre tid att ta sig genom Frankrike då. Jag vet inte hur långt Frankrike är ungefär från Belgien till Ganska långt. San Sebastian. Det är säkert 1000 kilometer ska jag tro. Det är ganska långt det är det. Vi åkte i alla fall från Belgien förbi Paris, förbi Bordeaux, ner till Biarritz där vi stannade i Mios. Ja. Sen åkte vi ner till San Sebastian då, i spanska sidan. Ja. Då. Det var de som skrev att den kostar 1600 kronor enkel väg. Och husbil är ju klass 2 då, våran husbil i alla fall. Och vårat gick på 1605 kronor enkel väg. Det är ganska dyrt det ju. Ja. Men nu har vi gjort det valet. Man får göra precis som man vill. Just det, man får göra precis som man vill. Vi ville komma ner fort va? Men vi såg inte mycket. Vi såg bara vägtullar och motorväg praktiskt taget. Ja. Och lite städer åkte igenom på lederna då. Ja. Det var inte mycket mer man såg. Ingenting av landsbygden, ingenting, inga byar, ingenting. Nej. Faktiskt ingenting. Det får vi se på vägen hem. Ja, men det om vi tar den Ja. vägen, jag vet inte. Ja, men vi åkte norr från Paris, 3 mil norr om Paris till Mios nere i Biarritz på en dag då, på betalväg då. Kanske har tagit 2-3 övernattningar på smitvägarna då. Mm. Men vädret har inte varit så hyfsat bra tycker jag. Nej. Mios var bra. Ja, Mios var bra. Då hade vi 20 grader. Och så hade vi 24 Ja, i just San Sebastian när vi det. körde in i Ja. Spanien. Där hade vi 24 ett tag. Men så åkte upp dit i berget i Vitoria Gasteiz så det är 14 grader då. Ja. Men nu ska vi försöka lägga kilometer bakom mätaren idag igen och köra ner mot, vad heter det? Förbi Madrid kanske. Vi kommer nog förbi Madrid idag, jag tror det. Det är 200 till Madrid. Ja. Jag tänkte köra 30-40 mil idag ungefär. Och där stannar vi inte i Madrid. Nej, vi gör inte det. Vi läste Nej. i någon Facebookgrupp där då. Det var någon finska som hade skrivit i husbilgruppen, tror jag det var. De hade tydligen blivit robbade mellan Lyon och Marseille då på någon ställplats, rastplats, någonting va? Men det kan man bli överallt. Ja, det kan man bli överallt va. Men just Så Lyon att, och Marseille och det området där har jag hört också mycket skit från. Och även Barcelona-trakten då. Storstäder. Ja, storstäder framför allt då. Barcelona har jag hört väldigt mycket faktiskt. Ja, precis. Detta är en storstad också då, Vitoria Gasteiz. Den har ju 250 000 invånare då. Och vi står mitt i centrum. Ja. Men det var belysning här och vi hade inte slam på i natt. Är det övervakning här också? Ja, det är det nog. Ja. Det är nog kameror i stolparna här, jag tror det. Och så belyst hela natten. Men jag är inte säker. Nej. Ja, vad ska vi göra mer? Ja, det är många på sociala medier som har hört av sig nu att de ska till Gran Canaria. Att de är där med husbil och vissa flyger dit och så va. Och har bungalows och bor där nere kanske över jul och nyår. Och vissa åker i november, januari och så grejer va. Det är många som vill träffa oss. Träffa oss, ja. Ja. Vi ska försöka träffa så många som möjligt. Ja, ska vi göra. Ja, så bara skicka ett PM till oss eller sånt där va. Så kan vi tala om var vi är någonstans. Men vi kan ju inte åka runt egentligen. Nej, ja. Ja, vi kanske är på ena sidan och jag ska träffa någon på norra sidan. Eller på norra sidan ska träffa någon på södra sidan. Ja, det... Så vi kan ju inte åka runt, kan vi inte göra. Då blir det bara körning för oss. Ja. Men där vi är så hojta till bara vi på Gran Canaria till att börja med i alla fall över jul, det tror jag ju. Ja. Sen får vi se om vi byter ö. Det vet man ju inte. Och vi har pratat med Ralf Leinkren lite grann också. Den här husbilsträffen i Tauro. Det ska vi till. Ja, den 25 november. Dit kommer vi. Ja, dit kommer vi om inte husbilen rasar på vägen. Eller vi krockar vad som helst. Nej. Men tanken vi ska vara med där i alla fall. Så vi syns där om inte förr i alla fall. Det är ett 50-tal platser där ungefär då, så att vi försöker vara med där och få lite information hur man beter sig på ön med husbil. Att det är kul att få lite information. Så. Nu hoppar vi in i bilen och tömmer den. Ja. Och fyller vatten. Ja, det ska vi göra. Och slänger 3 sopsäckar. Ja. Soppåsar får vi slänga. Det får vi göra. Okej, och nu tittar solen fram också. Det är bra det. Lite varmare. Härligt. Nu är det 15 grader. Nu är det 14. Nu åker vi. Då åker vi, ja.
morgon. God morgon. Från Bejar, vad det nu heter, det stället. Ja. Ja, vad heter det? Ja. Och jag har varit där en natt nu, det är en kommunal ställplats då. Jag åkte efter en fransman hit och tänkte jag behövde kolla på GPSen, han skulle nog hit. Och det skulle han ju. Han svängde in här före oss och vi svängde in efteråt på motorvägen då. Det är ungefär 2-3 kilometer från motorvägen detta ligger då. Betalväggar i Spanien hade vi från gränsen då, vid San Sebastian då, till Vitoria-Gaites. Sen dess har inte vi haft någon betalvägar. Så Vitoria-Gaites till Bejar har vi åkt utan betalväg då. Ömsom bra väg, ömsom väldigt bucklig. Ja. Med lite trafik. Med lite trafik, ja. I början var det lite tunnlar och till berg och sånt där om ni som tänkte att ta den här vägen då. Men sen var det väldigt flackt landskap. Ja, det var det faktiskt. Det kanske var högt över havet va? Men det var väldigt flackt. Man kunde se flera mil åt alla håll. Det var väldigt vackert var det ju. Och blåsigt. Ja, blåsigt var det ju. Naturligtvis. Ja, blåsigt var det med inga kastvindar men blåsigt var det i alla fall. Och idag lovar de regn hela dagen. Det har regnat lite grann i morse gjorde det. Ja, Och ser mulet ut. Ja. Så vi lär väl få regn. Vi kollar lite grann på kartan här nu att vi ska neråt då. Och nu är det då 9,5 grader igår när vi kom hit. Det är inte mycket mer nu tror inte jag. Nej. Det är så pass långt norrut. Och vi har kanske 70 mil till Huelva härifrån har vi. Och just det där betalvägen så den kostade 217 kronor för oss då på spanska sidan då. Och 1605 på franska sidan då. Så att ni har information om det också. Och vi kollar på öppen plats där Algodonales där vi var för 2 år sedan. Men det var väl lite väl långt dit, det var 60 mil dit och det är för långt att åka på en dag. De tar betalt idag. Japp, det stod det 5 euro att ta betalt, men det är det värt per natt då. De har ju allt där egentligen, utom duschar egentligen. Ja, duschar har de inte, men allt annat har de ju. Och det är ganska många platser där. Och mycket katter. Ja. Och nära till byn också då, det var cirka 900 meter att gå dit till centrum. Det lilla byn, de affärer och sånt där. Och lite serveringar och sånt. Så Algodonales tänkte vi stanna till också någon gång. Då har vi 12 dagar till färjan. Och det var väldigt vackert att åka där kommer jag ihåg. På morgonen. Ja. Det var väldigt vackert. Ja, precis. Ja. Vi har dykat upp lite frukost här. Ja. Det får bli varsin äggbacka idag innan äggen blir dåliga. Vi köpte yoghurt gjorde vi. Så lägger vi lite cornflakes i. Ibland lägger vi musli. Så vi har blandat själva hemma då. Vi har 2 påsar med oss. Vi hade dem i 2 askar hemma. Vi la dem i påsar. För askarna blir inte mindre när man tar musli från dem. Askarna är fortfarande lika stora, de förpackningarna. Så vi la dem i fryspåsar istället för musli. Och så när den är slut så slänger vi påsen då. Så det blir mindre plats. Ja. Ja. Det är bara att äta och se glad ut. Ja. Så vi är så gott som klara härifrån och åka sen och ätit frukost. Ska bara koka kaffe till Agneta på vår så välva kaffesuga. Ja, det är så gott med kaffe på morgonen. Ja, den här plastmuggen vi köpte på en bensinstation där vi fick kaffe. De tog ju 1 euro betalt för den här faktiskt, en kaffemuggen. Men det går lika bra med te tycker jag. Ja. Och så är det i sån där hårdplast och så är det hårdplastlock på den och så lite pip då som man kan dricka då. Ja. Så gör jag en 2 deciliter kaffe till dig så kan du ha på vägen här nu när vi åker ifrån. Och kaffet håller sig varmt 1 timme i den. Ja. Gör det. Jättebra är den. Ja, det blir lite roligare än så här på denna platsen. Vi har många bilar här igår kväll när vi kom. Det är flera som åkt nu på morgonen här är det. Ja, det är det. Man har sett dem på spillvattenplattan och tömt sina bilar. Ja. Okej, nu tar vi frukost Yes. och tutar iväg sen.